övrigt så hade jag tänkt säga något lite idag om det jag sysslar med och vad jag tror att det betyder för området teknikinformation och för yrkesgruppen teknikinformatörer, informationsarkitekter. Jag heter Jonas Lövgren. Jag är interaktionsdesigner. Jag arbetar vid Malmö högskola. Och jag har jobbat i 3 år nu tillsammans med Sigma Kudos. Skälet att jag har gjort det är att jag sysslar främst med det som kallas kollaborativa medier. Alltså de digitala medier där många är med och deltar, bidrar, skapar innehåll, kommunicerar. I motsats till de traditionella medier där några få producerar, ofta med speciell utrustning och speciell kompetens. En medieprodukt som vänder sig till många som sedan konsumerar samma produkt. För mig så verkade det som teknikinformation kunde vara ett intressant fall att studera. Och jag ska ägna första halvan av det här åt att försöka förklara lite grann varför jag tror det och vad jag tycker mig se. Sen kommer jag att tala en liten smula om vad jag tror kan vara intressanta möjligheter som i någon mån i alla fall följer av den analys som jag gör i första halvan. Alltihopa är väldigt spekulativt, alltihopa är väldigt allmänt hållet eftersom jag är akademiker och jag har rätt att göra sånt. Och kanske kan det vara lite lagom nivå för en fredag eftermiddag så här innan man får ta helg. Det första vi kan konstatera är att titeln på föredraget är inte särskilt upplysande. Den här tror jag är något lite bättre. Det här är ungefär vad jag skulle vilja prata om. Nämligen. Och vi börjar helst med att titta lite hur det var. Teknikinformation eller teknisk information behövs. Det är egentligen ingen tvekan om det, tror jag. Företrädare för branschen har själva uttryckt det i den enkäten som Daniel redovisade här tidigare idag. Lite sunt förnuft säger också, tycker jag, att alla produkter som är mer komplexa än en tandpetare kräver någon form av förklaring, fördjupning för att kunna utnyttjas till sin fulla potential. Och det är det som i alla fall för mig är det huvudsakliga målet för en teknikinformatörs verksamhet. Att hjälpa folk få ut det bästa av sina produkter. Den här bilden specifikt är från 1976, så de av er som gillar fotografi ser säkert att det är en Pentax ME. Det är inte så noga just att det är en Pentax ME eller att den är från 76, men den står som en symbol för den slags information som hjälper folk utnyttja sina produkter fullt ut. Den här kompletteras naturligtvis med längre texter och förklaringar som går in i detaljerna kring vad de här olika funktionerna gör. Men redan detta ger en första orientering. När man får den här rätt så komplicerade apparaten i handen så får man snabbt en orientering om vad kan den här erbjuda mig? Och ungefär hur fördelar sig de erbjudandena på de fysiska reglagen som jag ser framför mig. Det är också så vad jag tycker mig kunna få fram. Att teknikinformation var en gång i tiden ett extremt sexigt område. Och då menar jag sexigt i bemärkelsen tekniskt sofistikerat, avancerat, state of the art, cutting edge. SGML kommer ni säkert ihåg. Det var det som la grunden för det vi idag kallar webben. Hypertext användes först i teknikinformation.
filformatet PDF som strängt taget är total standard idag för alla möjliga ändamål, kommer från teknikinformationens behov och bakgrund. Det finns en massa sådana exempel från teknikinformationens historia. Framförallt runt 80-tal, 90-tal. Där man kan säga att teknikinformationen drev utvecklingen och föreställningar om framtida informationsanvändning. Men sen tycks det mig som att ingenting har hänt just sen början på 90-talet. Eller ja, det är ju en retorisk formulering naturligtvis. Det är klart att det har hänt mycket. Men det jag inte har sett, om jag säger så, det jag inte har sett är teknikinformationsområdet reagera på och förhålla sig till hur hela medielandskapet har förändrats här utanför huset. Vid den här tiden, eller till och med i början på 90-talet, då var medier uppdelade i produktionsfas och konsumtionsfas. Något annat fanns inte, strängt taget. Men idag ser det inte längre ut så. Det ser snarare ut så här. Det här är en fejkbild, om ni så vill. Det är en bild som syftar till att se vetenskaplig och precis ut. Samtidigt som det den säger är totalt omöjligt att belägga. Det går inte att få fram den här typen av siffror naturligtvis. Men den är till för att göra en poäng. På x-axeln så har vi antal användare per forum. Det här är alltså en slags sammanställning av alla onlineforum som finns i hela världen. Fördelat på hur många användare varje forum har och hur många forum det finns med så många användare. Längst till höger så ser ni ett forum med 750 miljoner användare, Facebook. Längst till vänster ser ni miljontals olika fora, vart och ett med 2-3 användare. Och då menar jag användare i bemärkelsen genuint engagerade användare. Sådana som deltar, bidrar eller åtminstone regelbundet konsumerar, läser innehåll i sådana fora. Mellan de två finns i stort sett alla varianter ni kan tänka er. Forum med hundratals miljoner användare, tiotals miljoner användare, miljontals, hundratusentals och så vidare. Notera att axlarna är logaritmiskt numrerade. Härifrån och hit är det alltså inte en skillnad på 10, utan en skillnad på 10 gånger. Skulle man rita det här med vanliga axlar så skulle kurvan bli extremt böjd. Det här känner ni till förstås, det är vardagsmat. Poängen är att totalt sett så finns det förfärligt mycket människor där ute som tillbringar förfärligt mycket tid med att inte bara konsumera sådan media som är centralt producerad, utan också sådan som är lokalt producerad av amatörer, av halvprofessionella och i ökande utsträckning också bidrar till att skapa eget innehåll i dessa medier. Det innebär att de traditionella strukturerna där man producerade centralt och konsumerade globalt blir mindre och mindre relevanta för vanliga människor, vanliga användare, vanliga, ja, de som vi tror att vi skriver för, helt enkelt. Det här gäller för alla medier och alla mediebranscher, naturligtvis. Skälet att jag står här idag är att jag påstår att det gäller också för teknisk information. Ett konkret exempel. Det är 2 eller 3 år gammalt. Det är autentiskt. Det är självupplevt.
Och det handlar om uppgiften att synkronisera en mobiltelefon av ett visst märke med en dator av ett visst annat märke. Eftersom jag redan då hade börjat intressera mig för teknikinformation så började jag såklart med att göra det på rätt sätt och titta på respektive leverantörs tekniska information. Hittade, som ni kanske förstår då, inget av värde. Och funderade istället på vad har jag för andra sätt att lösa mitt problem, att få svar på min fråga. Först är naturligtvis en bred sökning på hela internet. Via den sökningen så hittar jag snabbt till ett forum av den helt öppna och omodererade sorten där jag hittar exakta lösningar på den fråga som jag har. Jag söker vidare lite grann för sakens skull istället för att ta det första svaret. Hittar mycket snabbt ett andra forum av en annan sort. Här ser vi ett modererat forum, ett forum av den sorten där någon tar ett redaktionellt ansvar för innehållet. Och i det här fallet kopplar ihop frågor med svar och markerar frågor som besvarade när de har fått tillfredsställande svar. Jag söker vidare. Jag hittar mikrobloggar som behandlar samma fråga. Jag hittar en redaktionell produkt. I det här fallet en online-tidskrift. Och jag hittar till och med ett kommersiellt erbjudande. En oberoende programutvecklare som har upptäckt den här luckan och som har åtagit sig att utveckla ett stycke programvara som löser uppgiften och som han vill ha betalt för. Ganska liten summa förvisso, men jag valde ju inte att ta det erbjudandet då eftersom jag hade hittat gratislösningar redan tidigare i min sökning. Poängen är inte den naturligtvis, poängen är följande. Att vi har här minst 6 olika vägar till ett svar på min fråga, en stycke information som hjälper mig utnyttja min produkt fullt ut. Och i inget av dessa fallen så har någon av produktleverantörernas teknikinformatörer haft någonting att göra med den informationen. Utan den har skapats på andra håll. Huvudsakligen av människor som inte är teknikinformatörer av facket. Som inte får betalt för att skriva denna information. Utan som drivs av andra mekanismer. Tittar man runt lite i de mindre forumen, de som finns till vänster i det här diagrammet som jag visade förut, så ska man finna att det, ja, hur ska man säga, det är rent slående hur mycket tid och hur mycket energi som ägnas åt vilket godtyckligt särintresse som helst. Ni kan hitta på, tror jag, nästan vad som helst som skulle kunna vara ett mänskligt intresse. Och då menar jag även extremt snäva saker. Och sen går ni ut och letar en kvart så kan ni hitta ett forum där mellan 10 och 15 personer diskuterar, debatterar, delar med sig av sin kunskap, lägger tiotals timmar i veckan på att odla denna extremt specialiserade kunskap. I en pytteliten men ack så relevant gemenskap för de 10, 12, 15 människorna. Det är rent förbluffande faktiskt. Och man kan spekulera över vilka drivkrafterna är som får folk att göra sånt här. Eller också kan man hoppa över spekulationerna och fundera på vad innebär det då för oss? Vad innebär det för vår diskussion av teknisk information? Det jag säger är inte att alla är teknikinformatörer. Det jag säger är att väldigt många producerar teknisk information. Skalan är väldigt bred här, från yrkesmännen och yrkeskvinnorna ända över till de totala amatörerna, i det här fallet en 13-årig flicka som tycker att hennes mamma är för jävla dålig på att skriva sms. Och hennes mamma behöver lite handledning i ämnet. Så hon sätter sig och snor ihop en ensidas användarhandledning i hur man skriver sms. Eller noga räknat hur man använder
symboler i SMS. Hon har delat in den som ni ser i grundkurs och överkurs. Det är en ganska så okej lexivisuell presentation. Alltså det är en rätt så schysst stycke teknisk information. Producerat av en 13-årig flicka helt utan tanke på att hon kanske skulle skriva teknikinformation. Hon såg ett behov, hon löste behovet. Och publiceringen i det här fallet, för att knyta an till Thomas föredrag. Publiceringen i det här fallet bestod i att hon satte det på vårat kylskåp hemma. Det är alltså min dotter och min fru som är huvudpersonerna i den här lilla historien. Och bara för skojs skull kan jag nämna att vad det ledde till är att min fru är nu betydligt bättre på att skriva sms än vad jag är. I våra barns ögon. Det handlar alltså om den specifika form av sms-kultur som gäller bland 13-16-åringar i Eksjö och möjligen hela norra Småland. Som ni vet så är det här också väldigt lokalt. Och det här är en hyfsad sammanfattning av koderna som gäller i just den regionen, vid just den tiden, i just den åldersgruppen. Nå, hur som helst. Det är inte så att alla är teknikinformatörer. Det är inte det som är poängen. På samma sätt som alla inte är journalister. Bara för att man kan skriva saker på internet som handlar om något som har hänt här på kajen, så är man inte journalist. Men det är ett faktum. Det är ett faktum att många producerar teknisk information. Det är också ett faktum att en stor del av den tekniska information som konsumeras inte längre härrör från professionell produktion. De två sakerna tillsammans tycker jag stämmer till eftertanke. En reflektion som man kan göra då är att ja, men det är såklart när det gäller konsumentprodukter. Men det finns fortfarande kvar, det finns alltid kvar marknaden för stora, komplexa, skräddarsydda tekniska system, teknik, information i ett B2B-sammanhang helt enkelt. Jag är inte helt okej med den invändningen. Faktiskt, jag tycker den har två brister. Den ena bristen är att det är inte riktigt sant. Det finns även i B2B-sammanhang ett exempel på hur man höjer kvaliteten genom att skapa mer deltagande produktion. Jag ska återkomma till ett sådant exempel senare. Men det viktigaste argumentet tycker jag är att det är en defensiv och tråkig reflektion. När man istället borde säga vi är proffs, vi har en jädra massa kompetenser. Det intressanta är att fundera över hur de kompetenserna kan komma i spel i ett nytt medielandskap, i delvis nya roller. Och det är det som egentligen är mitt ärende här idag. Jag tänkte prata en smula om vad jag kan se som sådana möjligheter. Och ni får ta det för vad det är. Inspirerande kanske, provocerande kanske, men hur eller hur så kan det nog vara bra att ha med sig. Målet för det vi är experter på är fortfarande lika relevant. Man kan argumentera för att det blir bara mer relevant. I takt med att folk får mer produkter, mer komplexa produkter, så behöver de kanske mer än någonsin hjälp att få ut det bästa av dessa produkter. Men det är inte självklart för mig att sättet att göra det på är att skriva fler användarhandledningar. Jag tänker ge två typer av exempel. Det första är ett som bara visar på hur man inom ramen för en produktionskonsumtionsmodell kan förnya tänket lite. När det gäller egentligen utformningen av produktinformationen. Det exemplet har jag med mest därför att jag tycker det är så charmerande. Om alla har sett det förut så hoppar vi över det lite snabbt bara. Och sen vill jag gå vidare till de exempel som mer handlar om att ifrågasätta grunden lite grann. Vi kanske inte skriver så jävla mycket i framtiden. Lite analogt med hur man kan resonera inom till exempel tidningsbranschen.
Där det inte alls är självklart att alla journalister kommer att skriva så mycket i framtiden. Utan där den kapitaliserbara kompetensen snarare består i förmågan att plocka ut, ställa samman, välja till, välja från, kritiskt förhålla sig till. Den redaktionella kompetensen, om ni så vill, som inom en 3-årsperiod kommer att kunna bli något som man tar betalt för. När folk inser att det inte är varken roligt eller kostnadseffektivt att lägga 3-4 timmar på att själv sitta och köra en nyhetsläsare och filtrera en massa skräp från olika bloggar och tweets. Utan de kommer att vända sig tillbaka till den redaktionella kompetensen och vilja betala för att få en mer koncis hantering av den här oceanen av information som är nyheter online. Och samma sak gäller för teknikinformation. Men först det här lilla exemplet då, eller det här mera traditionellt hållna exemplet. Har ni sett det förut? Det heter Out of the Box. Alla som har sett det räcker upp en hand. Ja, men det var inte så farligt. Jag lägger ett par minuter på det då. För att det är ett ganska förtjusande exempel. En brittisk liten designbyrå som heter Vitamins tog för ungefär ett år sedan på sig uppgiften att fundera kring mobiltelefoner för äldre kunder. Det första de kunde konstatera efter att ha gjort en del schysst fältarbete var att många äldre ser precis samma kvaliteter med en dyr och glansig mobiltelefon som vi gör. Det är skitcoolt att kunna gå omkring med en ny och glansig mobiltelefon som kan göra en massa konster. Och det slutar inte vara coolt bara för att man fyller 70. Det är ganska uppenbart egentligen. Den typen av användare, kunder, var också ganska eniga i att den här metoden som handlar om att designa speciella telefoner med speciella gränssnitt, med stora vita knappar på svart bakgrund, kändes närmast som en förolämpning. Liksom, jag är inte dum i huvudet bara för att jag är pensionär liksom. Däremot så har jag inte så stor vana kanske vid den här typen av konsumentelektronik, och jag skulle uppskatta en lite mer systematisk och hanterlig introduktion till hur man får igång en sån här fin glansig telefon. Det de gjorde då var att de utformade förpackningen till mobiltelefonen som 2 böcker. Där det är, som ni ser, skåror urfrästa ur de olika sidorna. I den första boken, som heter Getting Started eller något sånt, ligger telefonen i sin skåra. Där ligger också batteriet i en annan skåra. Batteriet kan inte ligga i telefonen vid leverans av säkerhetsskäl. Första uppgiften är alltså att få användaren att få igång telefonen genom att öppna luckan, få i batteriet, stänga luckan, trycka på på-knappen. Det löser man i det här konceptet genom att sidorna i boken innehåller steg för steg anvisningar som kan peka till rätt punkt på apparaten. Eftersom apparaten sitter fixerad i den här skåran. Där nere står det "Put the battery in here". Då har det varit en sida innan där det står "Det här är batteriet, ta ut det". Så tar man ut det, så vänder man blad i boken och kommer till den här sidan. Läget är nu att telefonen ligger där, batteriet håller jag i handen. På boksidan står det med en blå pil "Put the battery here". Och vid tester så visade det sig att det här känns både tryggt, säkert och överkomligt. Och alla som fick pröva det klarade också av det mycket riktigt. De får i batteriet, de får på luckan, de trycker på knappen. Telefonen är igång, första boken är slut. Sen kommer bok nummer 2, som är lite tjockare. Som heter någonting med basic functions kanske. Och som innehåller ett enkelt sånt här fliksystem med 6 eller 7 kapitel. Varje kapitel handlar om en funktion och de instrueras på samma sätt. Man lägger telefonen påslagen i urhakningen och sen får man på boksidorna pilar och texter som beskriver för att ringa till någon. Tryck först på den här knappen och så är det en pil som pekar och då pekar den till rätt ställe. Så får man som någon som är med och pekar. Och så bläddrar man sig vidare på det sättet.
det här är egentligen ingenting nytt i termer av vem producerar, vem konsumerar, utan det här är bara en fiffig designförbättring som i viss mån också spänner lite grann över gränserna mellan teknisk information och förpackningsdesign. Vilket i alla fall i vissa företag är svår gräns att gå över, men i det här konceptet så har de lyckats argumentera för att det bör göras på det sättet. Kostnadsmässigt kan man tycka att det är orealistiskt, men det visar sig att det inte är så hemskt mycket dyrare än till exempel Apples kostnader för deras premiumförpackningar. Så att det är inte så galet som det kan tyckas. Det är två huvudsakliga kompetenser som är i spel här, som jag tror att många har inom teknikinformationsområdet. Den viktigaste är att förstå användarna, fokusera på användarna, inse att det gör man för att användarna ska få ut det bästa av sina produkter. Den andra förmågan är att göra det praktiska designarbetet. Den tror jag varierar mer inom teknikinformationsområdet. Men det går ju också att köpa, om det skulle vara så. Jag går vidare. Och nu tänkte jag gå vidare över till den slags exempel som försöker gå lite bortom föreställningen att här är några få producenter och här är många konsumenter. Som försöker gå mer i riktning mot att i de nya medierna så är många med och producerar. Och det kan också gälla teknisk information. Och vad får vi då för uppgifter som proffs eller som ansvariga eller som garanter för att folk får ut det bästa av sina produkter? Nyckeln för mig är då att man tar en roll som mer handlar om att bygga och främja gemenskaper. Gemenskaper av människor kring dessa produkter. Det kan vara mycket små snäva gemenskaper om det handlar om produkter som har ett väldigt, väldigt snäv användning. Det kan vara väldigt breda gemenskaper om det handlar om vitt spridda konsumentprodukter. Vår uppgift skulle i båda de fallen kunna vara att försöka främja mer av det här utbytet, mer av den här samverkan genom att göra utvalda strategiska ingrepp. Snarare än att skriva text och rita strukturdiagram. Som sagt, det här är spekulationer, men jag tycker det finns viss grund för de spekulationerna. Vad det handlar om då är i grund och botten att syssla med att försöka främja kommunikation. Någonting som jag vet att alla teknikinformatörer är bra på. Det är ju det vi gör, eller ni gör. Några konkreta aspekter av vad det här skulle kunna innebära. Och nu går vi tillbaka till mobiltelefonerna som exempel då. Och specifikt så skulle jag föreslå att vi kan ta fotografi som exempel på användning av mobiltelefoner. Jag tror nämligen att ibland kan det vara fruktbart att inte skära kakan alltid efter produktgränser. Utan tänka mer i termer av vad gör folk. En sak som väldigt många gör nu för tiden är att de fotograferar och de är fotointresserade på gränsen till fotonördiga. Världskartan har ritats om totalt även där på 10 år på grund av teknikens spridning. Men ett faktum är att idag är det väldigt många som är rätt så seriöst intresserade av fotografi. Jag skulle bara för exemplets skull så skulle jag kunna säga, ja men låt oss fokusera på det. Och sen bäddar vi in mobiltelefonen i en sån kontext. Istället för att säga, här är mobiltelefonen, min uppgift är att främja all slags kommunikation kring denna produkt. Så skär jag det på det här hållet och säger, här är en produkt som många använder till fotografi. Fotografi är en verksamhet som engagerar många. Nu ska jag se vad jag kan göra för att främja gemenskaper längs den axeln och med fokus på mobiltelefonernas användning. Det här stödjer jag exempelvis på att titta runt lite på en fotosajt som Flickr. Är ni road av Flickr? Några är, andra inte så mycket.
Flickr är den största sajten för amatörfotografer upp till halvproffsfotografer eller wannabe-fotografer som publicerar sina bilder och pratar om dem och skryter med dem och gör annat med dem. Det de också gör med dem är att de taggar dem. De sätter etiketter på dem som ska beskriva innehåll och annat. Tittar man lite grann på hur taggstrukturerna fördelar sig så finner man att mobilfotografi är en extremt populär tagg. Det har blivit som en egen genre på Flickr att publicera bilder tagna med mobilkamera. Det har blivit ett specialintresse i att arbeta med de begränsningar som mobiltelefonens kamera erbjuder. Istället för att se det som problem så ser man det som en konstnärlig utmaning och sen försöker man arbeta med det. Den typen av nördintresse är rätt lätt att uppfånga och rätt lätt att främja. Så låt oss stanna vid det. Mobiltelefoni plus fotografi. Och vår uppgift är inte längre att skriva handledningar om hur man använder kameran, utan vår uppgift är att försöka bygga gemenskaper inom detta snäva område. Vad skulle det innebära? En sak som det skulle innebära är att publicera någon form av nischpublikation. Ett magasin online eller kanske till och med i tryck, om vi nu håller fast vid idén att fotografi och kvalitet är viktigt. Då kanske det skulle till och med finnas en liten tryckt utgåva där man kunde arbeta med bildernas kvalitet på ett vettigt sätt. Och poängen skulle vara, till skillnad från alla andra forum online som handlar om digital fotografi med mobiltelefoner, så skulle vi ha tillgång till unikt intressant material tack vare vår position. Vi är teknikinformatörer, vi gör det här på uppdrag av en mobiltelefontillverkare. Vi har därmed tillgång till mobiltelefontillverkarens inside-information. Vi vet vad de tänker släppa som nästa stora grej på kamerasidan. Vi kan läcka lite kontrollerat i samarbete med dem. Vi kan ta in de programmerarna som sysslar med att utveckla autofokusalgoritmen i deras nästa generation och låta dem komma till tals i vårat forum. Vi har en resurs där som gör att vi är unikt intressanta för en kärngrupp av mobilfotografinördar som ingen annan amatör har där ute. Det är i sig tillräcklig kärna för att kunna bygga en sån här publikation och få rätt mycket läsare som startar här för att sen grena vidare ut till andra källor. Kompetenserna som vi talar om här är inte så mycket att skriva själv kanske, utan snarare att redigera, producera. Lite analogt med det jag nämnde nyss om journalisternas möjligen delvis nya roller. Också något som jag tror att en teknikinformatör känner sig bekväm med. En annan aspekt av att bygga en sån här gemenskap skulle vara att arbeta i eventrymden. Att producera och genomföra evenemang som återigen syftar till att hjälpa folk få ut det bästa av sina produkter, i det här fallet att få ut mer av sina mobiltelefonkameror. En festival till exempel. Film- eller fotofestival fokuserad på mobilfilm eller mobilfotografi. Ganska upplagt. Och på samma sätt är den kompetens som vi talar om, det är att producera naturligtvis. Produktionskompetens. Om vi tänker lite grann vidare på de människor vi vänder oss till, de människor vi försöker engagera i en sån här gemenskap, då ser vi att de människorna är dels idag ägare av den produkt som vi har uppdraget att hjälpa dem utnyttja bättre. De är också intresserade av fotografi, men de är också redan idag hårt intecknade när det gäller hur de använder medier och hur de umgås online.
De har kort sagt rätt så väl inarbetade sociala strukturer. Vi ska inte återuppfinna hjulet, vi ska inte tvinga dem att börja från botten i någon slags social struktur där ingen känner någon och alla måste regga sig på nytt. Det är alltså inte frågan om att bygga någon isolerad historia på exempelvis Nokias hemsida. Här handlar det istället om att bygga på de infrastrukturer som redan finns. Och talar vi mobiltelefon och fotografi, ja, men då är det ganska uppenbart att då är det flickors sociala strukturer som skulle kunna vara grunden. Och det vi skulle kunna göra vore att ovanpå de sociala strukturer som flickor håller reda på, eller till och med Facebook, kan man sedan lägga specifika mobilfotografirelaterade tjänster som bygger på att det är mycket intressantare för mig att se en bild som någon kompis till mig har tagit än att se en bild som Svenne Johansson i Örkeljunga har tagit. Mycket intressantare, därför att den kompisen har jag någon form av samtal med, och det samtalet handlar troligen till viss utsträckning om mobilfotografi. Och det blir så pass mycket mer relevant. Samma resonemang kan också göras för platsspecifika tjänster. Nu är det inte sociala strukturer i botten längre, utan nu är det platser. Nu är det som platser i terrängen, i staden, i geografin som finns speciell anknytning till. Bygga någonting kring de gemenskaperna. Hela tiden så är arbetssättet ungefär det här att man måste hitta kärnorna, man måste hitta de gemenskaper som redan har grogrund. Man stödjer, lyfter, pushar dem. Och sen kommer de att med hjälp av sina respektive kontaktytor att skapa den önskade spridningen. Så här långt, det jag har talat om, det är sånt som man gör med befintliga redskap, befintliga verktyg, befintliga IT-plattformar. Alltså av typen vanliga webbforum eller Flickr eller Facebook eller så. Samtidigt är det så att om man bygger dedicerade plattformar, då kan man i många fall nå mycket, mycket längre när det gäller den kraft och den precision man kan få i sina tjänster. Priset är såklart att man måste göra något nytt och man måste hjälpa folk att bootstrappa en gemenskap på den nya plattformen. Ibland kan det vara värt att göra det. Här är ett exempel som inte har med mobilfotografi att göra egentligen, och som dessutom kommer från B2B. Men jag vill ändå ta det nu. Mest tror jag därför att jag sa tidigare att även i B2B-fallet finns det exempel på hur en mer kollaborativ ansats kan öka kvaliteten och engagemanget när det gäller teknisk information. Det här är projektet Kliv som gjordes på min institution för 10 år sedan är det nu. Projektet handlar om en intensivvårdsavdelning på Malmö sjukhus. På denna intensivvårdsavdelning så används en faslig massa apparater. Teknik av olika slag som är nödvändig för att rädda folks liv. Som används ganska sällan, varje enskild apparat. Det finns säkert 100 olika apparater som var och en har sin speciella funktion. Alla i personalen vet inte hur man använder alla apparater. Det är en konsekvens av att det finns så många, de har så specialiserade användningsområden och de används var och en relativt sällan. Plus att personalen har fullt upp med det dagliga. Till alla dessa apparater finns det givetvis dokumentation. Produktbeskrivningar av olika slag, handledningar, manualer, lär dig använda maskin 1, lär dig använda maskin 2. Dessa beskrivningar står
generellt sett står uppradade på en bokhylla på sköterskeexpeditionen och visar inga direkta tecken på att ha använts speciellt mycket. Det som istället händer är att personalen vet att det är du som är bra på att använda den där gula apparaten. Så att om det ska användas den gula apparaten så får vi be dig att komma. Det funkar jättebra så länge du är på jobbet. Men om du är ledig eller om du har semester eller om du bara inte är på ditt skift, då kan det bli lite ansträngt. Och om det var så att den gula apparaten var det som krävdes för att faktiskt rädda någons liv, då hade det kunnat bli rätt så tragiskt. Det här var utgångspunkten för ett projekt som vi gjorde tillsammans med dem, som handlade om just att se hur kan vi lösa problemet med att det här praktiska kunnandet inte är speciellt jämnt fördelat. Vi körde en ganska lång designprocess som byggde mycket på att sjukvårdspersonalen deltog i olika former av rollspel, olika former av mock-up, prototypövningar, olika former av experiment och metaforiska tester av hur skulle det vara om sig och kunde man inte göra så. Men den tänkte jag inte dra i detalj. Vad det landade i alla fall var ett enkelt system som bygger på hemvideokameror. Det här utspelar sig 2002. Videokamerorna ser ut ungefär som den hon håller i handen där. Det ni ser på bilden är en anställd på avdelningen som råkar vara duktig på hur man använder den lilla gula maskinen, som gör en kort instruktionsvideo där en av hans kollegor filmar på enklaste sätt. Reglerna för att göra filmerna är att man redigerar bara i kameran med stoppstart. Man håller aldrig på med någon zoom eller något sånt, utan man går istället nära om det behövs. Inget avancerat kamerarbete. Han pratar. Han berättar. Så här gör man och det gör man därför att, och så ska man tänka på det och det och det och det. Filmen blir 2,5 minuter lång. Det nästa som sker är att kollegorna tittar på den här filmen vid ett granskningsmöte / personalfika. Tittar på filmen, tar ställning till, är det här en bra film? Säger den rätt saker? Begriper vi den? Är den användbar? Och om man kommer överens om att den är det, då knyts den filmen till den lilla gula maskinen genom att man printar ut en streckkod på en bit papper och tejpar fast på den gula maskinen. Återigen, 2002 då fanns inte RFID eller NFC eller kameramobiler som kunde känna igen ett föremål. Streckkodsläsare var vad som gällde. Så vi skrev ut streckkoderna, tejpade fast på apparaterna och sen hade personalen i fickan en handdator. Den första handdatorn som kunde spela video, den hette iPack. Den spelade 320x240. Jättefint. Och till den så hade vi tejpat ihop en streckkodsläsare och dragit en kabel. Så här hade de sin enhet. Då kan de gå fram till maskinen, skanna streckkoden och få videofilmen i det sammanhang de behöver den. De ser att ja, men det där är ju min kollega, han känner jag, han litar jag på, jag vet vad han går för. Jag vet att det är han som är duktig på det här. Och så kan jag följa handgreppen, jag kan pausa om jag behöver mer tid och sen kan jag få gjort det jag måste göra. Förmodligen tillräckligt bra för att lösa uppgiften. Och det roliga med det här projektet var att när vi var klara och våra doktorander gick hem och skrev avhandlingar om det hela, då fortsatte de i flera års tid att använda systemet. De gjorde nya filmer, de granskade dem, de tejpade fast dem på maskinerna. Det blev en levande kunskapsbas. Och till råga på allt så nominerade de systemet till något som hette Users Awards 2004, en slags nationellt pris som LO hade, och vann första pris och sa inte ett ord i hela nomineringen om Malmö högskola. Och vi var liksom bara, perfekt! För det betyder ju att de har gjort det så mycket till sitt, att de inte ens kom ihåg våran roll i det. Och det var riktigt, riktigt bra. Analogin, ja, sen skrev vi såklart ett pressmeddelande direkt efter när vi talade om att vi hade gjort det där och så. Men
Analogin är ju ganska uppenbar, tror jag, till teknisk information. Det finns i många fall, vill jag påstå, när det gäller skräddarsydda tekniska miljöer, så finns det lokalt praktiskt kunnande som går utöver eller delvis skiljer sig från det som står i manualerna. Och som till skillnad från det som står i manualerna faktiskt är i praktiskt bruk och förankrat i en slags kollegialitet. Det vi gjorde var egentligen bara att vi plockade fram en plattform som gjorde det möjligt för personalen att börja artikulera den typen av kunnande och delade med varann och debatterade med varann. Och på så sätt höja kvaliteten och kunskapsnivån på ett sätt som jag påstår att manualerna inte gjorde. Så ett lite långt och lite långsökt kanske exempel, men ändå ett exempel på hur bygget av en plattform kan ingå i arbetet med att bygga en gemenskap. En gemenskap där man tillsammans producerar information. Så för att sammanfatta det här då, så tycks det mig som att teknikinformatörer och informationsarkitekter har en massa nyttiga och användbara kompetenser som borde fungera rätt så bra också för att börja navigera in i nästa medieparadigm, om ni så vill. Den som kommer efter producent-konsument-paradigmet. Vad det kräver dock, tror jag, är att man börjar peta lite på väggarna mellan stuprören. I många organisationer så förefaller det mig vara så att teknisk information är här, support är här, marknadsföring är här, design är här. Och för mig som står utanför så är det fullständigt obegripligt hur alla de fyra som har samma mål kan syssla med så jädra olika saker. Så där ser det för mig ut som att man har ett arbete att göra om man ska kunna börja röra sig i den här riktningen. För som ni märker då, på de här exemplen så är det mycket av det jag talar om som idag kanske snarare skulle läggas i en marknadsföringsavdelning. Och en del som kanske snarare hör till support och en del som hör till design. Men som jag i samtliga fall tycker har att göra med teknisk information. Ja, så är det. Nu har jag inget mer att säga. Tack. Jo, frågor. Kommentarer. Alltså det var, tack. Här, jag fick en tumme. Visste ni förresten att det här är den atomära handlingen i kollaborativa medier? Om man ska försöka analysera vad är kollaborativa medier, vad är liksom den minsta enheten, då är det den här. Att lajka något på Facebook är att skapa innehåll i kollaborativa medier. Tänker man inte på, men det är det. Man bidrar till att skapa innehåll och man bidrar också till att skapa andras upplevelse av mediet. Eftersom like-tummar och sånt styr ju också hur andra grejer presenteras för andra sen. Och det festliga med Facebook är att det är helt tomt. Vad är produkten Facebook? Det är ett tomt skal. Det är ett skelett. Det finns inte en gnutta innehåll i Facebook där Facebook står som redaktionell avsändare. Det är ganska fränt när man tänker på det. Och det är ganska omvälvande i relation till vad vi normalt brukar kalla medier. Där ju huvuddelen av arbetet ligger på innehållet. Tror de har hjälpfunktioner? Förvisso. De har hjälpfunktioner som de har skrivit. Det är helt sant. Så jag var lite snabb där. Men jag tror poängen är ändå rätt så tydlig att huvuddelen av det attraktiva innehållet skrivs av oss. Ja. Jag tackar för intresset och önskar då en trevlig helg. Tack.